Ja, då är vi alltså på Vilby stora, just det. Nu ska vi hända upp i frizonen. Vi vet inte riktigt vad vi ska ha här, men köttbullar, eller? Ja, köttbullar. Då ska vi alltid se på förslaget på måltid. Det har vi ju. Här har vi bara köttbullar, färdlagade, kan ätas varma eller kalla. Det beror ju lite på om man gillar varm eller kall mat. Annars har vi mamma, ekologiska köttbullar, men det är 10 stycken. Så att det sker till fullständigt. She go either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo, 'cause she thinks she's made of candy. Hey ho, here she go, either a little too loud or a little too close. Got a hurricane in the back of her throat. She thinks she's made of candy. Ja, vi har hellre lite naturmusli så. Lite goda musli, lite russin och naturgodis och banan och käka det. You'll find.
planet. Oh, sad that look in your eyes.